Så blir Malta upp här. Och till Attard till Nudge Mauren. Så han finner adjust, men här är Todi Jónsson. Så det Zammit. Och Zammit ser ut att finna sin bara spelar ett läge här. Han skjuter långt utifrån. Och Valten försöker ta fram i målen, men här syns det som att Jens Martin har hemma hålla stövnen. Det är som Zammit han är sext ner Malta, han är Eisendaga och en humörspelare. Det han ska studera med vad men Maltese kör utsatta där han inte att han spaltade som en dagsform annars. Så är att Øssur Hansen kan dra med så en fyra här Todi Jónsson. Kvallig ball. Todi Jónsson och Øssur Hansen. Och så är det faktiskt av första matchen nummer första lägaren. Todi Jónsson har skorat till 2-0. Här tar 41 minuter lagt av dysten. Och en affär ett väl lagt först allop. Øssur Hansen bryter jöknon. Och Todi Jónsson första för smäcka till högre till målmannen. Och så är det 2-0 för er. Och vi kommer ju så här stövna tar vi klara skapa luft. Vi spelar bollen av mig nu i vänster så och så innan det tar vi Lucas Montea Maltese grejerna. Just det han skiftar ut rättliga sent. Och men jag håller det att det rättare att skifta ut megafil och som vi nämnde tar och vid ända och så har vi lägare som är uppsätter i kurser det här tar Øssur Hansen. Han skjuter själv och några få meter så nu. Optimistisk skott från Øssur Hansen. Och vi såg en annan förföringar när kurser har känner sig att det finns det rätta på på söndagen i morgon. Här är inte 4-24 att ta chansen med det här helt rätt kött. Att ta sig att tro att man för 2-0. Ja, men hemvägen där ser ju Iceland never change a winning team. Men det är så just här han har tagit Jan innan och det hade läge och han hur det ju in och Unio kommer att väl för att det kommer vi dra säga. Ja, alltså tar utskiftningar Anna Simonsen har gjort det sen när Todi Jónsson landsvänner har ofta väl ser det häpnar. Och vi ser Andreas Hansen och här satt Jakob Mikkelsen, ega målvärden. Men fotbollssamman har just tagit upp och vi kan se från att det är avskåra med att svänga ska i dag. Det är 6400 avskåra kring vattnet där. Och så ett kicks här på händer här. Och så straffar. Så måste vara brottspark och rätt kors till Jan Dam. Detta var en knapplig vändedystem. Vi såg här att just han lite bollen på Jens Martin. Jan Dam är här, han färnar med brinken när Jens så tar han i handen. Och domaren i oss inte men dömer brottspark och ger Jan Dam Lichibanja för en gång till Reja Korste. Han leder så binte. Lichibanja binte över till Jens Martin. Detta var en ovanta vändedystem. Ser ovanta vänd. Tjejde briliant och på fyra hållag. Jan Dam som har spalt en fråling att styra till. Och jag vill såg då Jan Dam är en rättare rundspelare och Jan vet att domaren hur gröna som normalt här till för mig så gör det inte EV om det är så just tager Brosparse och tar sitter. Vi håller att Jens Martin får till rätt så innan men han var en knive och hatta hur så givet. Maltese som vann efter till en chiva stod. Just. Ja, nej, han skjuter han till vänster för Jens Martin och Jens Martin får högre. Ja, och så det här kvar som man vänder sig att en sån Schelker i sidan håller vid här har allt 2-1 framvis. En rättlig öppen början, en dubbelkick så först från Todi Jónsson och så igen från Jan Dam och det så vidare Todi Jónsson. Av att nu mot de 11 Maltesen och det är ett helt annat utgångsstöd än tar vi ända av förra lag. Så nu ska alltså börjas men det har förringar så är runt över. Vi har framvis. Det bättre stövna vi har 2 mål, hinner har bara 1. Men det kan vara så tungt att
spela allan sättna hållag bara vid touchmonnen och särskilt när missa Jan Dam som var steg som en branter som attasmäver och hur stort regnstor för att landa första sidan i vägen i förringen. Øssur Hansen vid en frispark. Här kommer frispark för Øssur. Och här inne ligger med andra Henrik Janskor. Oj, Henrik Janskor. En fralägger höttar av Henrik Janskor. Som bäst av tillvill kommer benen av Moskat i malen. Så föringar är framvägs nästa framför malteska mål så gör vi här. Det ber till att få mål. Så det att här. Øssur Hansen är och här är Silvio Vella tar ett nast. Och Vella dribblar lite sönder här, kan jag så. Har vi tryckt fyra innanför. Lossa bollen in i brösthajen. Tar på en snäck bort sig. Och här berges Todi Jónsson. Vi Attard. Oj! Sera klart. Frispark från Lars Attard. Och Attard menar att Todi Jónsson. Och Attard halvt i hela långt finns ett kort. Så det också att vi nu vara en snäck vid mans av Vettelnon. Vi hoppas att Attard och vi hever nej. Jo, det är han. Och så där Reja. Så är det att Tudjemans och kvar Lie. La så är Tudjemans och Baunlejon. Att Kjell frispark här till Attard. Han vill signer. Nej, det blir inkast som att just tager till Noel Turner. Turner lägger in. Och här är Julian Jansson. Balten ska bort nu. Balten ska bort Julian. Han blir nästan. Och här vill Magni Janskor 2 av 9 av Noel Turner. Vad det om domaren Sata. Det säger skjuten då. Så på ju att han har brukt nummer här. Varda förra har vunnit 2-1. Och fäkten spelar Tische ut av Ötlen. Och en fein Asgårdfjöld, en mestor Asgårdfjöld kan fakna först på lägaren till öppnäs. Att halta Maler rent hårdast. Att han har vid det först 2-0 efter en förfrågning av fyrhållag. Så händer långt i öre minutet här att en boll till misten i första brösthajen. Här kom Gilbert att just köra Malta och rönde lite bollen på med Marsten in i stryken rönde så Jan Damma tagga bollen och tog han vid armen någon. Det kostar i utvisning och bröstpark och Malta fick här vid Minkomonen till 2-1. Men föringar tar parter så jag någon resten av hur sätten hållas någon och vi fick alltså att urslut av samma slag som Nya Malta. Föringar vann 2-1 och vi kan så se att här sen Dustin han var 2 borter. Han måste gott alla spel. Och så färra för till lägaren lämnar ut av vattnet och köra. Och tacka Asgården för Fraligan insats i Dustin för Asgården. Vi såg här. Och där kommer hinner med en ice här tacka Ötlund. För att lägga sig ner nej, det vill jag kanske inte. Men Asla och Alto från första lägaren pushar. Det är väl. Ja, Jandam. Utvistor, 12-17 skott som hände. Nej, det var inte gott för mig. En boll kom här bara, sparka väck och Rajan kör och så kommer en sparka bollen i nummer bara. Och jag halter bollen rätt ner i öxlarna, men det var det så döma som jag sitter hemma och jag halter själv att det var väldigt harsta. Så du helt att du tar oharstat på utvistor här? Alltså som är uppfärdade stöden tar jag att det halter, men så vill jag tacka alla spelarna för det. Det går average att göra det att det blir utvistor. Du släcker chassat någon like? Jag sitter inne nej, jag släcker sitter upp. Jag bara sitter och harst bröll. Vad var annars taktiken till annan hållag för alla? Nej. Taktiken var akkurat det som inte skulle hända. Att här skulle få en mål så tulligen. Vi skulle bli spela och så rönda kom på 3-0 så hade vi faktiskt haft outgör distance men så hände akkurat det motsatt. Ja, och kvart 60 i 2 minuter. Nu kommer vi vara nökter. Ja, nu kommer vi vara stjärna nökter. Jag har alltid haft det vara en fantastisk insats för spelarna om det. Tack för Jan.